Börjar vi börjar med Färska siffror från Ericsson som presenterar sitt bokslut. för En stund sedan. En rejäl besvikelse. Bolagets sista kvartal innehöll ett rörelseresultat på minus 19,8 miljarder kronor, vilket var långt under förväntningarna. Ericsson lyckades dock bibehålla sin aktieutdelning på en krona per aktie men vd Börje Ekholm hävdar att resultatet är långt under som han säger, sin långsiktiga ambition. Ja Jens, vad säger du? har Ericsson misslyckats med sin krishantering? Det går ju ganska trögt. I alla fall. Man ska ju säga att det här resultatet tyngs av stora engångsposter så det är inte fullt så illa som de här 20 miljarderna i förlust men ändå inte alls i närheten av det man vill uppnå. Sen gör man ju förändringar. Man har stuvat om, det är en ny vd i form av Börje Ekholm men det är fortfarande ganska mycket kvar att göra, det märker man på den här rapporten. Nu vill vi vänta på en annan rapport från ett annat krisande svensk börsbolag, H&M, Händels Maurits. Ja, jag försöker se om jag kan få in siffrorna här just nu. Vi har precis fått H&M och Händels Maurits bokslutskommuniké här. Om vi rensar lite grann så kan vi se att bruttoresultatet ökar till 108 miljarder kronor. Och ett resultat på 20 miljarder efter finansiella poster. Jag tror vi får ta, titta lite mer på det här. Den stora frågan kommer ju vara om H&M lyckas bibehålla sin aktieutdelning eller om man måste sänka den för första gången sedan 70-talet. Det är ett av de stora sakerna vi ska titta på här.